Hallå allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på Fotbollssnack. Och idag ska jag prata om något ganska stort som hände i helgen. Och det var att Bayern München vann ligan då. Och det stora var ju såklart inte att Bayern München vann Bundesliga. Det visste ju alla skulle ske. Och det var, har vi bara gått och väntat på här på våren att Bayern München skulle säkra titeln. Men i det klassiker då mot Borussia Dortmund så säkrade man titeln med en vinst då med 3-1 mot sin största utmanare i år. Och det ser väl en del att Borussia Dortmund med det knackiga spelet man haft har varit den största utmanaren. Det stora var då att Bayern München har vunnit 10 titlar i rad. Och det är klart bäst bland topp 5-ligorna då. Så att det är historiskt bara det. Det är också historiskt med tanke på att tittar man på tyska mästare. Och nu har jag räknat med även lagen som vann liksom innan Bundesliga startade då 1963, så har Bayern München vunnit fler titlar i rad än någon annan har ligatitlar totalt. För tittar du på topp 5-listan så är det då Bayern München med 32 titlar varav 10 i rad. På andra plats är det då FC Nürnberg som just nu ligger i andra Bundesliga. De har 9 titlar då. Så en färre än vad Bayern München har totalt. Och de vann sin senaste titel 1968. På en tredje plats hittar vi Borussia Dortmund som då är det senaste laget att faktiskt vinna titeln förutom då Bayern München när man vann 2012. Och har 8 titlar totalt då. På en fjärde plats hittar vi Schalke 04 då med 7 titlar. Och på en femte plats har vi Hamburger SV med 6 titlar då. Och gemensamt för de här två lagen med Nürnberg är att båda två ligger i andra Bundesliga. Så det målar ju upp en ganska krass bild av Bundesliga. Att av de 5 mästarlagen då så har vi 3 stycken som inte ens är i ligan vi pratar om längre. Även om alla 3 är väl på så sätt topplag i andra Bundesliga. Så vi får se, nästa år ser vi säkert en av dem tillbaka. Och sen den närmsta utmanaren då, Borussia Dortmund, de senaste 10, om kanske 15 år kan man sträcka sig, har ju inte ens lika många titlar som Bayern har vunnit i rad nu. Och det är faktiskt historiskt, alltså väldigt, väldigt bra. Och ska du titta på andra länder som har vunnit så många titlar i rad, så är det liksom inte de absolut största fotbollsländerna man får börja titta på. För de länderna som har 10 i rad, då får man röra sig till länder som Moldavien, Armenien, Georgien. Om man tittar på de lagen som har fler så är det inte speciellt många man kan välja på i Europa då. Och tittar du på Dinamo Zagreb så hade de 11 stycken i rad, varav den sista av de 11 var 2016 då. Sedan är det nästa då med 13, och det är norska Rosenborg då som var superdominanta på 90-talet och vann då 13 titlar i rad, där den sista av i följen då kom 2004. Bate Barisov från Vitryssland har också 13 stycken. 2018 kom den sista av dem, och sedan har man Skonto då från Lettland med 14 stycken. Och det är ett annat lag då som har 14 också. Det är Lincoln Redlimps från Gibraltar då. Skonto från Lettland sista var 2004. Och Lincoln Redlimps i den här radföljd då var den sista 2016. Så att det är verkligen något väldigt historiskt som har skett. Och tittar man på de större ligorna, och det sammanfattar ju någonstans att även Celtic som var så dominanta fram till bara ett par år sedan liksom inte klarade att vinna 10. De stannade på 9 stycken. Tittar man på Juventus så hade de 8 innan deras dominans bröts då av titeln från Inter då. Så att Juventus var helt otroligt grymma, och nya Juventus, de har varit på däck i sina år. Och det ser ju inte nära ut att Juventus eller något annat italienskt lag för den delen skulle liksom kunna återstarta någon sån kamp om det. Tittar du på Frankrike så har PSG max 4 i rad då. Sen liksom det katarska övertagandet, och de börjar dominera. Och just nu står de bara på 1 eftersom de vann årets säsong då, som inte är färdigspelad i för sig. Men de har redan matematiskt avgjort det liksom. För där har deras många titlar då brytits av Monaco först och nu senast Lille då, senaste säsongen. Så att de är inte heller nära. Vi får komma och vänta 9 år till om PSG ska ha liksom möjligheten att vinna 10 rad. Så att det,
Och i Spanien så finns ju inte den möjligheten med tanke på att Barça och Real liksom har delat mycket på titlarna. Just nu senaste tiden så har Real varit lite mer dominanta. Innan det så var Barça ganska många år lite mer dominanta då. Inhemskt i alla fall. Och ibland sticker Atletico Madrid upp då och tar någon titel här och där. Va? Så att det är väldigt, väldigt speciellt och någonstans så är det ganska tragiskt för Bundesliga. Bundesliga är en liga som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Det är en liga som jag tycker väldigt mycket om. Jag tycker att det är en extremt underhållande liga. En liga som är underskattad generellt i Europa. Men numera kan jag liksom inte försvara den längre. Det har gått för lång tid, det har varit för svaga utmanare. Och jag förstår att intresset kring Bundesliga är inte så stort för att det är någonstans titeln som är det absolut viktigaste. Och att jag kan liksom komma med att ja, men vi har helt fantastiska matcher som gäller om Champions League-platser och egentligen bara vanliga mittenlag som spelar helt otroligt mot varandra och det är underhållande matcher, det är mycket mål och det är mycket karaktär och det stämmer såklart för de flesta ligor i världen. Va? Men eftersom jag ändå är en stor fan av Bundesliga så får jag väl pusha lite extra från den. Men numera så liksom, jag förstår att det finns inte så stort intresse för det. Och att det är många som tycker att det är väldigt tråkigt med Bayern München som vinner varje år, det tycker jag också. Och jag tror att det här kommer vara väldigt skadande för ligan och dess anseende. För att Bundesliga är inte jättedåligt. För att titta på de andra lagen så har de stått för bra insatser i Europa de senaste åren. Senast är det väl kanske Frankfurt som har stuckit upp då med sin semifinalplats i Europa League. Liksom att de har ju slagit Barcelona senast liksom. Så att, det har ju varit processer där det kanske Leipzig var det laget innan. Och sen hade vi Borussia Dortmund som i flera säsonger har gjort det bra. Har haft det lite tuffare de senaste åren då. Och det har funnits många lag som har gjort avtryck liksom i Europa. Så det är inte så att resten av lagen är jättedåliga. Utan de är inte tillräckligt bra för att utmana ett av världens bästa lag. Och Bayern München har varit helt otroligt dominanta. Och på de här 10 säsongerna de har vunnit 10 titlar i rad. Så har de ju vunnit 2 tripplar. Alltså att både ligan, tyska cupen och Champions League. Och sedan 3 gånger då så har de vunnit den inhemska dubbeln då. Där de har vunnit tyska cupen och ligan då. Vad är det som har gått fel i Bundesliga? Varför kan inget annat lag sticka upp och ta något annat, ta någon titel här och där? För att så är det ju ändå många andra ligor. Tittar du på Ligue 1 så kanske är det extremaste exemplet förutom kanske Serie A. Men Serie A har blivit mycket jämnare nu så att jag tycker inte riktigt det håller. PSG ska ju ändå vara så dominanta jämfört med de andra lagen. Och det har vi sett även denna säsongen igen. Men där har de andra lagen lyckats pricka rätt när det har stått lite fel i PSG. Liksom lyckats ta 2 titlar de senaste åren då där Monacos succélag där allting stämde och det kom fram massa spelare som nu spelar i liksom toppklubbar runt om i Europa. I Lille så var det kanske inte lika stjärnspäckat på så sätt att vi inte sett lika många av de spelarna hamna i toppklubbar, men de har gjort ett väldigt gediget truppbygge och trott på det de skulle göra och hittat verkligen rätt där allting satt förra säsongen och tog ligatiteln. Så detsamma har vi inte sett i Bundesliga. Det närmsta var väl kanske Borussia Dortmund då 18-19 som hade en jättefin höstsäsong. Spelade på ett sätt som liksom gjorde att, ja men klart de tar titeln det året. Sen trillade de ihop på våren och de förtjänade inte vinna ligan. Även fast de spelade en fotboll som var helt fantastisk under hösten. Men det håller inte att liksom spela 50%, kanske 60% kanske man skulle sammanfatta det med liksom och spela bra då, utan man måste vara bra över en hel säsong även om Bayern inte får rätt på det. Och det är väl det som är liksom den stora skillnaden mot andra ligor, att när Bayern har ett mellanår där de ska liksom få rätt, och Bayern har varit dåliga år. De har inte varit närheten av så bra man har sett dem de senaste åren. Nagelsmann har inte riktigt fått rätt på det. Nu tror inte jag att han är fel man för det jobbet, absolut, men jag tycker att det har varit svagare matcher i liksom Champions League, och Bayern har en tendens att tappa poäng under senvåren i liga, men då har det oftast varit så att det har varit klart och man har liksom mer och mer fokuserat på de stora matcherna i Champions League. Men på denna säsongen så har man faktiskt stått för en rad svagare insatser, men det har ändå räckt för att vara dominant, och det finns ju Borussia Dortmund inte ens nära år att ta någon titel, va? Så att
Det är för att de andra lagen får inte ihop det. Och när de får ihop det, då har oftast Bayern också gjort det liksom. Så att det blir tråkigt på förhand. Hoppet lever liksom i 5-10 omgångar. Där man liksom ser på det. Och man ser på det så liksom att, ja, hoppas att Bayern München kanske inte får rätt på det. Men man vet att, ja, men då kanske det, tränaren får gå. Efter halva säsongen så kommer det in och ny och så kommer det lite nytt in i laget och sådär. För tittar du på Borussia Dortmund så har de ett truppbygge som just nu är liksom kaos. Det har varit alldeles för mycket fokus på att värva unga spelare och sälja vidare. Vilket har gjort att det har varit alldeles för stor ruljans i truppen för att faktiskt kunna utmana om ligatiteln. Och trots att man har liksom spelare som Haaland och Jude Bellingham och sådär som är helt fantastiska spelare. Och man får absolut inte glömma Marco Roy som har varit en jätteviktig spelare. Men helst hade jag sett att man, Borussia Dortmunds del har det ju varit mycket att man måste sälja för att hänga med i den europeiska toppen. Man har inte ekonomin för att kunna utmana liksom de största lagen i Champions League och inte Bayern München heller liksom. Så att Bayern München har lyckats bygga upp en ekonomi som står väldigt stabil och slipper liksom behöva se sig själva som en säljande klubb. I alla fall i nuläget. Så får vi se hur det blir med den moderna fotbollen som går framåt i en jäkla fart liksom ekonomiskt. Sen har vi Leipzig då som har utmanat några säsonger. Denna säsong har man inte varit lika bra. Där har det ju varit så att det har varit mycket fokus på Red Bull, liksom principen som har varit mycket att man ska utveckla spelare och man ska inte gå ut och köpa massa stjärnor hit och dit utan man ska liksom funka som klubb att det ska vara en hälsosam ledning, liksom att man utvecklar spelare och säljer vidare när det behövs och sådär. Att det är ju väldigt speciellt med tanke på att många av de här företagen som har gått in i fotbollen har ju satsat enorma summor. Det är inte så att Red Bull har varit liksom snåla här i Rasenballsport Leipzig liksom, men de har ju ändå varit så att det har inte varit likadant som man har sett i till exempel Premier League-klubbar. Jag är absolut inget fan av hela den här principen som jag tycker Leipzig går liksom mot allt det Tysklands fotbollskultur står för. Men ändå så får man väl kanske ge dem cred för att de just har lyckats utveckla så mycket spelare. Men det har också lett till att de inte har kunnat ta och bryta Bayerns dominans. Sen finns det liksom Leverkusen och Mönchengladbach kanske. Mönchengladbach har haft jättestökigt två senaste år framför allt. Liksom, och nu är det en mittenklubb och Leverkusen är i toppen där också. Men det har varit mycket så att de har haft några spelare som har kommit fram. Nu har det varit Wirtz liksom senast. Och de har ju många fler spelare såklart som är väldigt intressanta. Innan var det Havertz som har gått till Chelsea sådär. Så att man har haft lite svårt att få upp de här spelarna samtidigt, vilket har gjort att sett liksom till snitt på elvan så har det inte varit ett tillräckligt bra lag. Det blir ju alltid en debatt kring 51%-regeln och det heter väl 50 plus 1-regeln i Tyskland, det här med att medlemmarna ska äga majoritet i varje klubb, vilket gör att inget företag eller någon stat kan gå in och liksom köpa upp allt för mycket. Men det är liksom, jag tycker att den debatten, för det första så är den tråkig för jag stödjer liksom, jag tycker att det är en ointressant debatt egentligen för att det är som det är. Och det är inte så att det finns motstånd i Tyskland, men den stora majoriteten av i alla fall supportarna stödjer den fullt ut. Va? Så att, dessutom så är det ju så att vi tittar på ett inhemskt resultat. Hade det varit så att vi pratade istället om tyskarna klubbars liksom resultat i Europa så kanske jag hade köpt att man kan ta upp det som ett argument. Men någonstans står ju Bayern München med samma regler som de andra klubbarna gör. Och att Bayern München har strategiskt jobbat så mycket, innan var det mer en uttalad strategi. På senare år har de kanske inte varit lika tydliga med det, men ändå att man värvar spelare och försvagar liksom sina konkurrenter. Borussia Dortmund var tidigare, men tog någon från Hoffenheim och sådär. Så att man har plockat spelare här och där från klubbar som har utmanat. Det hade vi sett ändå, även om man haft andra ägare tror jag. För att det hade tagit lång tid att ändra det sättet som tysk fotboll fungerar på. Bayern München har jobbat extremt smart. De andra klubbarna har inte lyckats hänga med och kunnat, liksom, någonstans måste de jobba ännu smartare för de har mindre medel att hantera. Och det ser jättesvårt ut och jag kan inte hoppas på att vi ser någon annan lag vinna Bundesliga de kommande 2-3 säsongerna. För jag vet att det är svårt att se ännu längre fram i framtiden. Liksom. Men det skulle vara något väldigt stort händer. Lewandowski liksom ryktas ju bort nu. Att han känner sig färdig när han har gjort det han kan i Bayern München, har vunnit Champions League och sådär och vunnit så många andra titlar som helst. Så att
Det är väl kanske något sånt att ett par spelare vänder och drar. Men att till exempel Manuel Neuer skulle också kunna vara en sån figur som försvinner med tanke på hur gammal han är. Och det kan såklart vara viktigt för klubben att ha kvar honom så att han är en viktig figur i omklädningsrummet. Och när han försvinner så kanske det kostar mycket för Bayern. Men jag har ändå svårt att se att de inte ska kunna liksom ersätta det med spelare i alla fall som ska kunna klara av att vinna Bundesliga. Sedan blir det en annan fråga om man pratar om europeiska titlar då, vilket kommer att bli svårare och svårare för de tyska lagen att vinna. Så att det kommer att vara väldigt speciellt liksom. Borussia Dortmund har ju snackats lite grann om att man har ju värvat Niklas Süle och man ska sälja Haaland för att kunna värva 3-4 väldigt intressanta spelare i sommar. Det är ett projekt som eventuellt på sikt kan ge resultat, men jag har svårt att se ändå att det ska ge sådana resultat att man ska kunna liksom knäppa Bayern München på tronen liksom, utan det kommer att bli väldigt svårt för de andra lagen att faktiskt hävda sig här, och det är väldigt tråkigt för Bundesliga, för det är en helt fantastisk liga som jag verkligen brinner för, och det spelas en helt fantastisk fotboll där, som det såklart, om man ska vara rättvis, så gör det ju det i många andra ligor också, men det finns inte många som står upp för Bundesliga numera, så jag får kanske ta lite den platsen, va, men jag förstår att det blir mer och mer ointressant att följa toppstriden och folk liksom kanske inte ens är benägna längre att slå på där klassiker, vilket ändå har varit en stor match i Europa liksom, att många har följt den ändå. Det är ju häftiga matcher mellan Bayern München och Borussia Dortmund. Enskilda matcher kan de absolut liksom rå på varandra. Men sett över en säsong så har inte Borussia Dortmund liksom varit i närheten sedan Klopp ledde laget, och det är rätt många år nu sedan det hände, så att det var allting jag tänkte prata om den här videon. Kanske var lite dyster video, jag vet inte, men jag har så svårt att se hur det kommer gå för Bundesliga framåt, liksom att det skulle bli någon skillnad. Jag tänkte att jag ska göra en bygger om Borussia Dortmund, det kommer med ett par lag andra också. Det tänkte Manchester United också som ett av de lagen jag tänkte bygga om då, som jag tycker ska bli väldigt intressant att se. Borussia Dortmund också som ett lag som måste hitta en betydligt bättre stabilitet för att kunna, ja, i alla fall inte skämma ut sig så många matcher, jag tycker ändå man har gjort den här säsongen. Så att, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Tycker ni om den så lämna gärna gilla-markering och prenumerera på kanalen för att aldrig missa en video. Så får ni jättegärna kommentera era tankar kring Bundesligas hälsa, får man väl kanske säga då. Och det här historiska Bayern München har gjort då, vunnit fler titlar i rad än någon annan har totalt i Tyskland. Så att, det är otroligt. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon då, så ses vi i en ny video snart igen. Hej då!